Är du redo? Jag är redo. Hej, tvillingen Lindberg här, Emma och Amanda. Vi får klippa bort det där, det var alldeles för töntigt. Okej, idag ska vi göra en video. Ja. What? Det är ju så att det råkar vara så att vi har råkat hänga lite på TikTok det senaste. Och vi har ju en serie här på YouTube där vi Google Translatar kända låtar. Ja, ja, det gör vi. Vi tänkte i alla fall Google Translata TikTok-trendslåtar. Ja. Och göra TikTok-videos av TikTok-trending-låtarna som vi har Google Translatat. Och så tänkte vi filma de här TikTok-låtarna där vi TikTok-Google Translate TikTok-låtar och lägga upp på YouTube och TikTok. Så i dagens video ska vi skapa TikTok-videos med hjälp av Google Translate. Och ni kommer få vara med hela vägen från start. Vi tar en TikTok-trend. Vi tar en TikTok-låt. Ska vi börja med det här ljudet? Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel-Air. Det var väldigt roligt. Det är väldigt roligt. Så yes. Google Translate detta nu då. Nu är det en historia som handlar om hur mitt liv blev vänt upp och ner. Och jag skulle vilja ta en minut, sitta bara där. Jag ska berätta hur jag blev prinsen i en stad som heter Bel-Luft. Där har vi det. Ja, där satt den. Vi behöver bakgrundsmusiken. Det är exakt så här det går till när vi gör Google Translate vanligtvis. Dags att spela in ljudet. Är ni redo? Är du redo? Yes. Är jag redo? Ja. Mm. Nu är det en historia som handlar om hur mitt liv blev vänt upp och ner. Och skulle vilja ta en minut, sitt bara där. Jag ska berätta hur jag blev prinsen i en stad som heter Bel-Luft. Bra, en gång till. Nu är det en historia som handlar om... Nej, jag måste ha rätt musik också. Nu är det... Kan du vara tyst? Nu är det en historia som handlar om hur mitt liv blev vänt upp och ner. Jag skulle vilja ta en minut, sitt bara där. Jag ska berätta hur jag blev prinsen i en stad som heter Bel-Luft. Okej, vi ligger inne på detta. Gud vad du tajmar in i musiken där. Okej, vad ska vi göra till den här? Det är ju kul att göra en sån när man har... Hur Gud skapade mig. Vänta. När Gud skapade mig är det. Ja. Så kan du vara så unik när... och så häller man vid sidan. Just det, unik. Pyttelite. Nej, och då dra undan, tvilling. Hela kannan. Jag vänder mig ner och du kommer fram och sjunger den här. Nej, för då har du hällt allt vatten på mig så jag kommer upp och är helt... Det är väl kul? Det är kul. Ja, men då gör vi det här då. Första repet. Första riktiga tagningen. Första riktiga tagningen. Alltså, jag vill inte bli blöt. Är du redo, Emma? Kommer jag bli blöt nu? Nu kommer jag bli blöt nu. Nu sätter vi den här, Amanda. Nu sätter vi den. 1, 2, 3. Nu är det en historia som handlar om hur mitt liv blev vänt upp och ned. Jag skulle vilja ta en minut, sitt bara där. Jag ska berätta hur jag blev prinsen i en stad som heter Bel-Luft. Ja. Jag börjar skratta. Och du häller jättetidigt. Du häller alldeles för tidigt. Fan, kan du hjälpa? 1, 2, 3. Nu är det en historia som handlar om hur mitt liv blev vänt upp och ner. Nu är det en historia som handlar om hur mitt liv blev vänt upp och ner. Jag skulle vilja ta en minut, sitt bara där. Jag ska berätta hur jag blev prinsen i en stad som heter Bel-Luft. Det måste funka. Det måste vara bra. Nej, jag tror att vi har det. Jag hoppas att vi har det. Vi måste bara torka först och så får vi kolla på det sen. Nu är det en historia som handlar om hur mitt liv blev vänt upp och ner. Jag skulle vilja ta en minut, sitt bara där. Jag ska berätta hur jag blev prinsen i en stad som heter Bel-Luft. Ni får gå in på TikTok nu också och kolla på de här videorna, för vi kommer ju lägga upp de här. Mm. Någon är säkert redan uppe och någon kommer komma upp. Precis, vi kommer inte lägga upp alla samtidigt. Om ni kommer härifrån till videon, kommenterar potatis är den godaste frukten. Och Emma gillar potatis. Nej. Jo. Nej. Okej, där nästa har vi den. Låt. Den här har ju trendat väldigt länge. Och det finns ju en dans till den här också. Det måste vi lära oss. Okej, nu lyssnar vi. I'm a savage, classic, bougie, ratchet, sassy, moody, nasty, hacking, stupid, what was happening? Ska vi kunna den här dansen också? Okej, nu ska vi översätta denna till att börja med. Jag är en vildig. Ja. Elegant,
Boogie, spärr, ja. Sassy, humörig, otäck. Hey, yeah. Texten blir så himla konstig när man sjunger den på svenska, för det blir liksom inte alls... Det är töntigt. Töntigt längre. Nej, vi testar marknadsmusiken. Vad händer? Vem, vem? Vad händer? Vem, vem? Det här är så töntigt! När mamma säger att du måste ta med lilla systern och översätta det till svenska så att hon förstår vad ni pratar om. Ja! Det är kul. Det är en grej, vi kör för den. Yes, nu filmar vi denna. Jag är en vildig, elegant, boogie, spär. Agerar dumt, vad händer? Vad händer? Ja, exakt, det är kul. Agerar dumt, vad händer? Vad händer? Du! Va? Gå härifrån! Men mamma sa att jag skulle få vara med. Amanda! Nu ska jag göra bara körstämmen nu då. Ja. Ja. Hej, yeah. Vem? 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 Där satt den. Där satt den. Fint. Då filmar vi den nu. Jag är en vilding. Elegant. Godi. Humör. Sassy. Humörig. Otäck. Agerar. Agera. Dum. Vad händer? Vad händer? Jag är en vilding. Okej, nu börjar jag sitta nu. Agera. Dumt. Vad händer? Vad händer? Vad händer? Aj! Jag är vildig. Ja! Sassin. Fan, en gång till. Jag är vildig. Ja! Vänta. Vänta. Jag som gjorde så bra inhopp. Jag är vildig. Ja! Sassin. Bullshit. Nej men, vad fan? Agera dum. Vad händer? Vem? Vad händer? Den! Du! Va? Gå härifrån! Amanda! Åh! Oh! Den är rolig. Alltså det är inte långt ifrån att vi kan sätta den. Nej, det är bara det. Att jag ska bli lite bättre på att dansa. Alltså det är precis som med alla andra låtar. Jag kommer kunna den så bra när vi inte ska spela in längre. Imorgon liksom. Ja. Jag är vildig. Elegant. Boogie. Spärr. Jag är vildig. Ja! Elegant. Boogie. Spärr. Ja! Sassy. Humörig. Otäck. Hey, yeah! Agera dumt. Vad händer? Vem? Vad händer? Vem? Vem? Du! Va? Gå härifrån! Amanda! Oh! Den kanske? Ja, den kanske! Kanske den! Den kanske! Kanske den! Okej, jag tror att vi har det där. Tror du det? Ja, vi får nöja oss med den här tagningen för jag kan inte göra det här bättre. Jag är en vildig. Ja! Elegant, boogie, spärr. Ja! Sassy, humörig, otäck. Hey, yeah! Agerar dumt. Vad händer? Vem? Vem? Vad händer? Vem? Vem? Du! Va? Gå härifrån! Men mamma sa att jag skulle få vara med. Amanda! Oh! Okej, nu tänker vi den här. Okej, vad blir det då? Vi går och translatar den. Jag är så glad, du skulle knappast känna igen mig, jag är så glad. Min tanke om man skulle göra den här är i så fall att en av oss står inne och bara du. Jag måste få ett nytt liv, du skulle knappast känna igen mig. Jag är så glad. Exakt, jag är så glad. Jag måste få ett nytt liv. Den tänker jag är så här, okej, jag måste få ett nytt liv. Och sen så kommer det in en ny person av den personen. Jag är så glad. Och sen så säger den första igen, hur kan en person som jag ta hand om dig? Skitbra, då spelar vi in den här. Ja, 3, 2, 1. Wow, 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 yeah. Du får jättegärna ta den för att du är bättre på höga toner än vad jag är. Wow, wow, yeah. Wow, wow, wow. Da, da, da. Jag måste få ett nytt liv. Du känner knappast igen mig. Jag är så glad. Det är roligt att man får ta hand om sin lilla syster. Jag måste få ett nytt liv. Du känner knappast igen mig. Jag är så glad. Jag måste få ett nytt liv. Jag måste få ett nytt. Jag måste få ett nytt liv. Du. Jag är så glad. Och nu har vi bytt om. Och nu ska vi filma denna. Ja. Och jag tänker att jag kan vara den störiga lilla systern som krackar och stör när du spelar in en TikTok. Är du med? Mm. Vänta. Jag är så glad. En person som jag tar.
med din replik. Nej, alltså, nej, jag glömde det. Jag hörde icke den. Jag måste få ett nytt liv. Nu ska vi göra på dansstil igen. Nej. Det är så mycket som händer på en gång. Nu kör vi igen. Nu kör vi igen. Vänta, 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 vänta. Vad gör du? Du känner knappast igen mig. Jag är så glad. Hur kan en person som jag ta hand om dig? Händelserna i den här videon kan föra till skada. Vad står det? Den kan funka. Mm, absolut. Det blir 6 tagningar. Ja. Och så blir det förhoppningsvis så bra där. Ska du säga något i kameran? Ja, så här blev resultatet. Just det, vi ska visa resultatet också. Jag måste få ett nytt liv. Du känner knappast igen mig. Jag är så glad. Hur kan en person som jag ta hand om dig? Nästa video, nu kör vi nästa video. Stäng av. Okej. Okay. Vänta, det som är roligt med denna är att vi skulle kunna göra det att det är så sjukt jobbigt. Det ser så lätt ut för alla att göra det. And we see me holding up my middle finger to them. Jaha, de håller upp mellanfingret i världen. Mellanfingret? Det blir ju det. Det är så fruktansvärt tantig nu, va? Ja, men... Jaha, de håller upp mellanfingret. Det gör de. Okej, okay. Lång, okej, okay, det blir lyssnande. Ja, det blev långfingret, det har varit så kul med middle finger, mellanfingret. Jag kan svära, jag kan skämta, jag säger vad jag tänker, om jag dricker, om jag röker, jag följer med killarna, om du ser mig hålla mitt långfinger mot en. När man är på arbetsintervju och de frågar vad en styrkor är. Jag kan svära, jag kan skämta, jag säger vad jag tycker, om jag dricker, om jag röker, så följer jag efter killarna. Om du ser mig hålla mitt långfinger. Och så bryter det. Mot, alltså jag menar inte mot dig, utan mot världen. Så om det... Alltså, nej, vänta, vänta. Exakt. Det är kul. Då gör man något eget av det. Då spelar vi in den. Mm. Jag kan svära, jag kan skämta. Jag säger vad jag tänker. Om jag dricker, om jag röker. Jag följer med killarna. Om du ser mig hålla mitt långfinger mot världen. Jag följer med killarna om du ser mig hålla mitt långfinger mot världen. Nu filmar vi! Okej, det var allt vi hade för denna videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera på denna videon. Och följ oss på TikTok. För där kommer ju de här videorna som vi gjort idag läggas upp. Puss och kram! Hej då! Hej då!